Hej allihopa. Har jag tänkt på att jag alltid börjar med den meningen? I alla fall. Idag hade jag tänkt att prata om de här dagarna nu. Och idag är i alla fall dag 23. Och jag tänker berätta om vad som får mig att må bättre. Det som får mig att må bättre är... mina vänner. När vi skrattar och har kul och så. Också när vi typ tar det lugnt. Alltså man behöver liksom inte alltid typ garva och ha grejer för sig. Så man kan bara ta det lugnt och prata om allting möjligt. Och ja, allt det med mina vänner i alla fall, helt enkelt. Sen, när jag gör väldigt många roliga saker. När jag inte är stressad. När det är såna här högtider och sånt. Tjejmiddagar och fester och allt sånt där. Det är kul. Min familj. När jag är med dem. Gå skidor, spela fotboll, spela gitarr, sjunga, lyssna på musik. Alltså det finns hur mycket grejer som helst som gör mig lycklig helt enkelt. Ja, nej men alltså det är väl typ bara jag har någonting liksom, alltså planerat någon gång liksom. Jag gillar inte så här typ bara, hela lovet eller hela helgen eller hela veckan, men ni fattar, har jag liksom ingenting planerat, så något roligt liksom. Om vi säger att jag har typ ett prov eller sådär, då kan jag tänka, ja men i helgen så är det lalala, eller jag ska spela fotbollsmatch då, eller typ som på lovet, ja men jag ska vara med Matilda då, eller ja, vi tjejer från konfan ska tjejmiddagen. Nej, men ni förstår vad jag menar. Bara jag har liksom något planerat. Jag gillar inte när man är så här helt öppen bara. Inte någonting för sig liksom. I och för sig kan det också vara skönt för... Alltså... Ja, då är man ju bara helt bara... Vad som än händer så bara... ja, absolut, typ sådär. Men ja, det brukar ju oftast bli så att jag har ganska mycket planerat. Ja... vad får man mer på bättre? Jag har typ nästan sagt allting, men... Jag är ganska flexibel människa, tror jag. Så jag tycker nog ganska mycket är kul och underbart och... ganska mycket får man på bättre, men... En grej jag älskar i alla fall, det är att bada. Det är så underbart alltså. Ja, nu vet ni det allihopa. Så om ni vill göra mig glad, skriv något gulligt. Snälla på mig, garva, fråga om vi kan göra någonting. Hitta på något skoj. Förresten, vet ni vad jag ska göra för lovet? Jag och Karo ska, eller om vi hinner, annars gör vi det så här senare. Jag och Karo ska typ se på bio eller köra laserdum eller äventyrsbaden sånt där på lovet. Det ska bli skitkul. Men sånt där gillar jag. Eller som där är så här busigt och sådär. Ja. Men ja, ha det bra allihopa. Hej då!